Då så, jag ska visa hur en chop-up power burpee ser ut. Det du behöver är din kropp, ett golv och en viktplatta. Här har jag en 5 kilos platta. Funkar väldigt bra. Du kan gå upp i vikt eller ner i vikt. Det spelar inte stor roll. Bäst är givetvis den här storleken ungefär. Jag startar raklång. Armarna sträckta över huvudet och viktplattan så här på högkant. Jag trycker mig upp med hjälp av armar och mage medan mina fötter är i marken. Det ser ut ungefär så här. In med fötterna och hälarna mot rumpan. Blicken framåt, dit du ska. Ta hjälp av den här vikten som en motvikt. Plattan ska verkligen huggas fram. Jag ställer mig upp. Sträcker ut armarna ovanför huvudet. Ner med plattan i marken. Här kommer min power burpee. Bröstet måste nudda plattan. Upp igen. Sträck ut armarna igen ovanför huvudet, plattan över huvudet. Sätter mig ner och rullar ut igen. Här börjar jag om. Det slår ni. Nu vet ni hur övningen ser ut. Utmaningen är att göra 10 stycken korrekt utförda på snabbast tid. Den 10:e avslutas givetvis på topp. Nu kör vi. Lycka till!